Går det bra eller? Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja, det är skitbra. Sen då? Jag ser det. Nästa helg ska jag vara nykter, jag ska aldrig mer dricka. Efter den här ölen ska jag aldrig mer dricka. Sista jävla ölen dricka. Jävlar efter, fattar du? Tjena, du! Ja, du, skolas ut det här, kom till. Du, det skulle du säga bara skolas ut. Filmar du honom eller? Nej, kom nu. Nu flyger jag, kom här. Kom här, jag ska prata med dig. Kom här, kom här. Du snaskar kuk, kom här. Jävlar, kär. Hur är så fin som du är. Du är väl... Ja. Släng ut den. Drick upp ölen. Och käften på den. Drick upp ölen. Och käften på den. Jag slänger av den snart. Och käften på den. Drick upp ölen. Jag har käften på dig, drick upp ölen. Jag slänger av dig.